Doorways the Underworld nu. Jag hade tänkt vänta med detta tills jag var färdig med Pinewood Drive egentligen, men jag orkar inte vänta så länge. Så skiter det och ta det direkt, för det verkar spännande. Se om detta funkar här nu då. Tack. Yes. Jag hade börjat spela innan, men så hände någonting med inspelningen och så skulle jag börja från början och så var det någon save-fil som var bökig så jag kunde inte och sådär skit. Men det verkade funka. Och det finns två andra kapitel. Kapitel 1 och 2. Som kom före detta, så jag sen. Men jag tänkte ta detta först och se hur detta är. Ja, detta är jättebra. Ta de andra sen. My name is Thomas Foster. The maniacs I pursue fall like dominoes, one after the other. I solve these cases by entering their minds, actually letting them into mine. I stalk them through dark hallways, forests of bloody stakes, inhuman torture chambers. Jag antar att detta är vad som händer i hans huvud när han... Ja, när han släpper in dem eller vad fan han nu sa. Am I leaving this hell? Or am I walking right into it? Jag antar att vi får veta det snart. Ja, det ser ganska fint ut. Hoppas det inte är jättekort nu, för det var ganska billigt. Så är det alldeles för kort, så måste man ju ta de andra två kapitlen med. Men jag hoppas bara att det inte tar en halvtimme, en timme bara. Man kan inte sprinta, kan man bara gå. Jag gjorde andra hukan så där. Ja, det gjorde han. Och så en liten lapp, plockar vi upp. Katharina Stein, Frankfurt, Germany, 1964. Neurosurgeon. Reichenwald, Germany is the origin of several urban legends. As 50 people have gone missing over the last 9 years. After the police closed the investigations without any explanations, Doorways took over the case. Two agents have been sent there over the last 5 years, but neither has come back. They have been registered as missing on service. Their identities remain classified. Our intelligence reports indicate that Dr. Stein is carrying out experiments with humans for a secret branch of the military forces of her country. Okay. Oh my god. Jobbar han också för Doorways då, eller så har de skickat dit han eller? Gå in i munnen på den. Where am I? Jag har inte en jävla aning. Men det finns massa lådor och lampor i alla fall, så det är ljust och fint. Just det, man kunde inte sprinta. Jag vill helt enkelt jogga runt här lite. Det fanns inget speciellt här. Inget speciellt här. Jag har försökt läsa så lite som möjligt om detta med, så jag vet inte om man har vapen eller något sånt heller. Kan man sova? Nej. Madrass med blod. Någonting har antagligen hänt här. Men fan, är vi i hans huvud nu eller? Den är lost. Hittar vi antagligen en nyckel här inne.
gjorde vi? Lådor? Kanske? Nej, eller mitt på där kanske till och med? Dö. Det är en lapp där också, kan man inte ta den? Tydligen inte. Jag klagar inte jättemycket, det blir bara mindre att läsa. Jaha. Så gör vi då. Fan, höger eller vänster? Ta det talet först. Jävlar. Vad gör du? What is this place? Jag har inte en jävla aning. Trevla på att vi kommer in där. Spring inte tillbaks. Så vi tar gå in här. Djup, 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 djup. Kan man krypa igenom? Här är någon som har antagligen kanske varit ganska så länge. Men om vi kommer in här då. Där är någonting. Vad är det? Prestation. Är det bara... Har vi den i vårt inventory nu? Nej. Nej, skit i det då. Kan man få upp en karta eller någonting? Nej. Får väl springa tillbaks då. Det var den med... Ja. Kan ju vara så att vi kommer runt och... tillbaks där vi kommer från det hållet. Vad är det? Vad händer? Vad fan är det? Var det pallen som lät? Här finns ett hål. Kan inte krypa ner där. Det talet. Ingenting. Eller? Nej. Vad är detta? Behind the cell there was an inhuman torso. It was contorted, lying on heaps of feces and putrefaction. Under the sight of hundreds of flies buzzing around, the smell was nauseating. His neck was upright. His face bared a fixed, horrified expression. His glassy eyes laid on me, toying with my sanity. It was indeed another victim of her experiments. He might have been an unfortunate villager, or even one of the doorway's agents, whatever it had been. Now, it is nothing but a lump of flesh. I stopped to examine it for a second. Something wasn't right. A slight facial spasm confirmed to my suspicion. It was still alive. Fan. Kommer sådana springande här sen. Det är inte okej i så fall. Nu händer skit. Vilket låt ska man titta? Jesus Christ. What is going on here?
Nej, går vi fel håll igen? Skulle behöva en karta eller en kompass eller någonting. Kommer aldrig hitta här annars. Så det är fruktansvärt. Fruktansvärt svårt att gå runt i en cirkel. Ljud och sånt är helt okej. Så länge det inte kommer något. En till låst. Vad är det? Fan vad det är. Okej, ljud är kanske inte sådär okej. Alltid. Okej, går runt det andra hållet där. Men, va? Vänta här nu. Vad fan är det? Är det här inne? Var det här inne från lätt? Nej. Inte en massa skit i sånt här trångt område. Nej, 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 nej. Så var snälla nu. Vad är det som låter? Jag gillar inte det. Snälla, låt inget komma här inne. Åt vänsterhand. Kom igen, ut, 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 ut. Oh, fort igår nu. Åh, tack gode gud. För detta, ska man sätta in skit här eller? Kan inte göra någonting där just nu för tillfället. Här finns skit att göra. Något hände. Fan gjorde jag nu? Den är öppen nu. Kan jag ta höger? Nej, det gör vi inte alls. Vi tar vänster först. Fan, jag var fast på sånt här ställe riktigt. Ja, behöver väl en kombination kanske för att komma in där. Maybe, maybe. Kan man komma till en till sån? Någonting. Plockar vi den så händer skit. Transformation. Vad gör de med dem då? Antar att vi får veta det sen. Nej. Nej.
bara sånt skit efter sig, vad fan. Var var den någonstans? Kan man vrida på den nu? Kan jag inte vrida tillbaka den på något sätt? Öppna någon annan sån dörr kanske? Hum. Det känns inte som att jag är färdig här. Ja, nu. Skulle jag komma ihåg det? Då går man ut härifrån. Escape. Här fick man upp massa jävla skit. Januari, jag tror. Klart att det var nödvändigt. Fan gör de med folk egentligen? En liten jävla nyckel, den går till ett hänglås. Ska jag bara hitta dit med? Lättare sagt än gjort. Eller för man kan inte använda den nyckeln här borta, va? Det var nycklar i alla. Nej, ner med dig. Jag tror det var en knapp man skulle trycka på när man hade vridit på alla. Bara lyssna så det inte är några fotsteg. Okej. Är den andra dörren öppen där borta nu? Vad fan, fan! Jävlar! Nej, det är låst! Vad gör vi nu? Fan! Vad fan gör man nu? Hide, jag gömmer mig. Snälla. Vänta, vad står det? Stay away from him. Ja, det gör jag. Vad står det mer? You can hit. Jag missar. Hide. Nej. Vad fan är han? Ska det sluta bli så här blått snart eller? Fuck. Nej, jag tittar inte på han. Nej. Han är nära nu. Stick! Snälla. Vad fan ska man göra? Fuck. Ih!
försöker smyga efter. Krypa in någonstans. Åh fan! Helvete! Åh, kom han in här nu eller går han förbi där ute? Säker. Fan alltså. Helvete, hur långt får vi börja om nu då? Ah fan, okej, vi är inte så långt. Så om man ser en så är man körd, känns det som. Okej, då är det jävligt lugnt. Helvete. Okej, in här. Låt han komma lite längre bort denna gången. Kom igen nu. Låt han inte hinna vända sig. Låt han inte hinna vända sig. Så, spring. Jag vet inte om jag behöver huka mig, men det känns bra. Komma tillbaka sen direkt eller? Jag väntar till han kommer tillbaka nästa gång. Nu kommer han. Åh fan. Jag gillar inte detta. Ska du komma in? Fan! Var han bara förbi där ute? Okej, kan jag stå här och vänta då? Jävla fickmusiken, fan vad den är jobbig. Så, kom inte in här nu. Han kanske kom in här på tillbakavägen. Eller? Gå förbi. Okej. Spring. Oh fuck. Ah! Spring. Oh för fan. Ah fuck. Fy fan. Vad ska du? Åh fy helvete. Nej, jag vill inte springa. Jag vill inte springa.
Spring! Jag vill hoppa! Helvete. Jag försökte faktiskt hoppa. Wheeler, that was the last thing that hunk of flesh and blood said before crawling into my consciousness and appearing inside my mind, over and over again, trying to tear me up. That was, after all, his only way of dealing with the tortures he had undergone. För helvete. Fy fan! Det kommer bli jättekul om det är sånt skit hela tiden. Tyst telefon! Misslyckades jag eller skulle jag typ hoppa och falla där? Okej. Vad fan har vi hamnat här nu då? Where am I? Ja. Är inte jävla tusning. Mår du bra efter det fallet eller? Oh my god. Jag tror inte han är den enda som har ramlat ner här. What is jävlar, this place? Det är många ju. Jävla massa. Så, nu ska jag ta och vila mitt lilla hjärta. Så får jag hoppas att det är lika spännande nästa gång. Tack för att du tittade. Ha det gött till nästa gång. Hej.